Lisa! Vad i helvete håller du på med? Ligger kvar lite till bara. Nej, inte. Vad ska jag göra då för dig? Jag vet inte. Sova. Du? Mm. Vad ska jag göra då för dig? Ingenting. Eller så drar jag förbi mackan på hans kontor. Kan du inte passa på att åka till Systembolaget och köpa lite vin till dina föräldrar ikväll? Behövs inte farsan hur mycket som helst. Kan du snälla göra det? Jag vill inte komma ut tomhänt igen. Jag känner mig jättedum. Kan du snälla, snälla? Jag fixar det. Det är tack så mycket. Gud, jag måste verkligen gå nu. Gå då. Jag måste verkligen gå nu. Det är jag som öppnar jobbet. Men kan du inte kolla med tjejerna då? Så att de kan. Vad fan du? I helgen. Ja, det är självklart. Hälsa mackan på mig. Glöm inte vinet. Det där huset vi snackade om, jag hörde mig för lite grann på jobbet och det verkar som det har stått tomt i evigheter, så att jag tror att det är bara för er att knalla in. Låter fan skitbra. Mm. Det är helt perfekt. Mm. Då har vi istället vilken mål på hela helgen. Mm. Är du säker på att det är övergivet då? Ja, självklart. Jag menar, blir det några problem så får ni väl hänvisa till mig.
Ja, ni får lova att vara försiktiga. Ja, men självklart ska vi vara försiktiga, Eva. Ja, får ni tråkigt så kanske jag och pappa kommer hälsa på. Är det någon som vill ha en whisky kanske? Albin? Nej, fan, jag hatar ju whisky, det vet du. Jag tar gärna en whisky då. Men en liten. Ja, men vad trevligt. Mamma, kan inte jag få en öl till? Jaha. Har ni bestämt någonting annat i sommaren? Mm, vi har pratat lite grann om att ta en sista minuten i augusti. Men det är lite grann om jag får ledigt så. Jag förstår. Ah, ja. Men har ni inget annat för er så kan ni alltid komma ut till sommarstugan. Ja, grilla och fiska och hjälpa pappa att snickra kanske. Det låter jättetrevligt, mamma. Du får tänka på saker. Tänka på saker. Vad som gör vi med elen? Elen? Elen i huset. Jag tror att du säger nej, men det, vad fan, det ordnar sig. Den ska jag på tillfället från jobbet. Jag har ju hand om alla abonnemang, så att, inga problem. Men hur länge är det så tomt, vet man det? Jag vet inte, 5 år kanske. Finns det möbler? Finns alla saker där? Ja, ja, absolut. Just det, Ida, innan jag glömmer bort det. Jag skriver ut en karta åt er. Det är lite problem med småvägar och sånt där. Att, det ordnar sig. Jättebra. Mm. Nej, nu tycker jag att vi skålar för Elin. Vad säger jag? Ida och Albin. Skål. Elin. Så där någonting. Vad tycker du? Det blir jättebra. Så. Hejdå. Hej. Gud vad svettig. Förlåt då. Jag precis fått träna med Marie. Snackar ni någonting om Elin? Hon kunde tyvärr inte. Va? Det var väl klart hon var på. Det är min tur. Jag ser fram emot det jättemycket. Ja, hon tar med sig Tove också, så vi blir 4 tjejer. Det är perfekt. Ja, då kan vi ta min bil allihop. Okej, men då tar jag killen den andra bilen. Det blir jättebra. Men vilka killar kommer då? Det blir Albin och Marcus såklart. Och jag har inte pratat med honom. Men du kan väl ringa och fråga i alla fall. Men jag tror han är upptagen med sina polare och vet, de gör sina grejer. Jag tror inte han vill. Jag vill inte att du ska träffa honom eller hålla på med honom. Jag vill verkligen inte det. Han är så oseriös. Men vadå så kan du inte säga? Ni är ju syskon. Ja, men det är exakt därför jag vet att han är oseriös. Jag vet precis vad han går för. Okej, men om jag lovar att inte göra någonting med honom då? Vad är det för löfte? Ja, okej. Jag vill inte, men okej. Jag ringer honom. Gud vad kul, det kommer bli skitkul. Men säg att jag ska, säg att det är 3 singeltjejer som kommer. Så blir det bra. Absolut, absolut, jag ska göra det. För redan nu kommer min kund snart så du får... Okej, okay. Okay, men då drar jag. Vi hörs sen. Puss. Puss. Alltså det är så sjukt. Men jag gör nervös med dig. Va? Vadå? För sen är konstant. Spännande. Fan vad klar jag att jag fick ledig. Jag hade inte velat följa med annars. Alltså den där gubbjäveln, han vill inte ge mig ledig för. Men hur fixar du det då? Men löst sig. Jag kommer inte gå dit med. Marie, ifall det är du och jag som går all in. Ja, för fan, vi ska ett asskyst vin med Linnea. Det kommer älska smaken. Det är typ sätta oss ut på samma gång. Okej. Okay. Och jag med mig sprit i alla fall. Men Marie, du borde skriva så här vinrecensioner. Sött och surt på samma gång liksom. Nästan när du ser något. Va, fick du med? Ja, jag sa att du skulle med. Men herregud, tack för förvarningen liksom. Jag har inte fixat med någonting. Tja, tja. Tjena. Hej. Läget? Bra, tack. Men det ser ut att bli en lovande här. Simon. Okej, jag med er, eller? Nej, jag skulle inte tro det. Men fråga Albin om ni kan köra före för hittande. Okej, okay. Okay. Jag hälsar henne. Ja, ses där sen då. Tja Simon. Tja. Det var inte igår. Verkligen inte. Kul att se dig. Detsamma. Det här är Marcus. Tja. Tja, Marcus. Simon. Tja. Du, har du bytt upp det eller? Va, nej, nej, det här är Olofs bil. Vad hände med Mastan? Nej, kvar den. Är du säker på det? Ja, då.
Du förresten, tjejerna hälsade att vi skulle köra före. De hittar visst inte dit eller något sånt. Okej. Okay. Var ska vi? Vi ska till ett hus som farsan har fixat. Cool. Det är så lovande ut i andra bilen. Det var fan inte halvmil alltså. Nej, vad är vi nu för? Så jävla otålig. Tjena! Tja. Det är bra, det är bra. Vad som är till vi ska nog till hit. Jag är snygg på det. Ska vi gå då? Hej. Abbe. Så. Fan, kör ni på mig? Det kommer bli så jävla kul alltså. Ja, jag vet. Det var fan länge sedan. Det fick upp det så bra alltså. Ja, farsan håller med att lova. Men har du inte sett huset? Jag har inte det. Men det är lugnt. Han sa att det var bra. Men du, hur går det med Ida då? Jo, men det går bra. Det känns bättre än någonsin faktiskt. Ja, okej. Okay. Jag får raja själv som vanligt då. Vad fan händer med min wingman? Lägg av, jag är alltid på den sidan, det vet ju. Det var ett jävla utbud i helgen alltså. Hon ska nästan vara singel. Ja, kolla, står någon där? Hej! Vill något eller? Hallå, jag snackar med dig! Simon, vad fan jävla gubbjävel, vad fan tror han är? Jag kan inte snacka med dig bara, ta det lugnt. Kom nu. Vad fan var det där? Glöm det. Shit, vad slitet det är. Tre dörrar. Det var ju något nytt. Fan, alla dörrar är låsta ju. Albin, har du nyckel? Nej. Men hur tänkte Olof att vi skulle komma in? Han tänkte nog inte alls. Alltså, jag kan försöka mecka upp oss i och för sig. Kan du? Jag hade ett visst behov av det i skolan. Du bor en liten senare i den då, Albin. Det kunde man inte tro, alltså.
Kan vi inte skriva skit nu, Albin? Ja, okej, men nu då? Kom! Kolla, har du sett öppet? Jag hjälper dig in, så kan du öppna dörren på insidan. Jag vågar inte gå in där själv. Jo, kom igen nu! Du måste ju följa med. Nej, men det fixar du. Men, okej, men då får du ut min väska sen. Marcus, jag ser ingenting här inne. Använd ögonen. Använd ögonen. Hallå? Det var som sa att jag var bäst. Snyggast också kanske. Var det du? Vadå, fick du upp det? Vad duktig, älskling. Ja, vi ska nog inte överdriva. Nej, precis. Jag hade nog sparkat in dörren istället. Ja, det är skitbra, Simon. Uppätna mygg den natten. Ska vi gå in, eller? Så här det ser ut. Det luktar inte lite konstigt här inne. Vilket jävla ställe. Tänk att de bara lämnat det så här. Ja, verkligen.
brev. Det var min idé. Shit vad vi skrev ner. Vad tror du? Kommer det bli en drag här ikväll? Ja, det lär ju bli. Du, ska vi kolla in övervåningen? Visst. Sista farsan lyckats. Ja, men verkligen. Det är så sjukt länge sedan vi fick en hel helg tillsammans. Ja, jag vet att tjejerna uppskattar det här jättemycket. Mm. Jag tror att det är bra för Tove att komma bort från skit idag. Mm. Du, hur gör vi med sovplatsen? Ja, men det kommer att behöva. Alltså, vi kommer inte så in. Jag tänker så. Mm. Mm, konstigt är att man kan vara så olika. Vadå? Mm, mina föräldrar ska inte göra någonting för oss. Ja, det är väl så. Får inte välja sina föräldrar. Mm. Snyggt. Är det här nu ska krascha sen alltså? Rosa. Känns det verkligen som min färg, eller hur? Vad tänkte du nu? Jag vet inte. Vad vill du? Ska med Albin, vad hände? Jag vet inte. Jag mår inte bra. Är det något allvarligt där? Men kom igen! Ska ju festa och ha kul, eller? Ni kan ju inte vara sjuk. Men det går säkert över, det är lugnt. Jag går in. Macken, ska du ha din väska, eller? Jag ser fram emot att drinka sen, alltså. What gotta do this tonight? Marcus skiter vi. Du kanske du behöver den här. Tack. Det känns jättekul att vi har fått ihop en helg så här. Allihopa, det var ju evigheten sen sist. Men Marie, du har ju snackat om att flytta till Japan. Nu är det 5 år typ. Hon sitter där med oss istället. Yay! Skämt åsido. Skål på dig. Skål. Skål. Skål Marie. Ska vi se. Vad har du
Vad du skräms. Kan du flytta på dig, Marie? Kom igen, vi går ner till de andra. Hallå, Marie. Kom igen, svara då. Hur går det? Bra, hon har fått med sin läpp avriven, okej? Okay? Hon måste till sjukhus. Jag måste hjälpa Simon. Var är Marcus? Jag vet inte, han gick väl ut eller någonting. Slå mig! Va? Slå mig! Slå mig! Tjena, för fan! Slå mig! Håll käften, jag slutar alla tända på! Okej? Hur blev hon så här? Men hon kom ner för trappen förut och så attackerade hon mig. Flytta på dig! Har du sett dagarna på henne eller? Nej, vad har hänt? Har hon fått rabies eller? Rabies? Tror man blir så här rabies? Är hon drogad då? Har du ens provat droger? Va? Shh. Öppna för fan inte dörren då. Mackan, ställ dig. Mackan, in i köket. In i köket. Kom, dra en sida och den och ställ dig bakom. Stanna här bakom. Just stanna. Och tysta nu båda två, jag tar hand om dig. Hej. Tjena. Är allt som ska här inne? Ja, varför skulle det inte vara det? Du, jag vill att du släpper in mig här. Varför då? Jag vill ta en titt på din kompis. Hur fan är du? Har du spionerat på oss eller? Vi kan säga så här att jag var i närheten och ni är inte direkt tysta av er, så släpp in mig nu. Du, jag vet inte vem du är. Du står här med ett gevär i handen. Jag vill att du går nu. Nu räcker det. Släpp in mig nu. Okej.
Ta det lugnt bara. Var är jag någonstans? Bakom dörren. Tjejen är död. Va? Är du helt jävla dum i huvudet? Hon sitter där för fan. Hon har förvandlats till någonting annat. Det är för sent nu. Ni måste göra er av med henne. Jag tycker jag måste ta det lite lugnt här. Du, om du vet någonting om det så är läge att säga det nu. Backa! Backa sa jag! Kom igen nu då! Flytta på dig, flytta på dig. Ställ dig där. Vad håller ni på med? Lyssna nu väldigt noga på mig. För några dagar sedan så var jag och min fru och min dotter här ute i skogen här omkring. Men när radion när det börjar bli klar då, så ses vi här igen. Ja visst. Men är du säker nu på att det är okej det här? Ja, det är klart. Ja. Du fixar fisken och vi fixar kantarellerna. Okej. Vi skildes åt där. Jag gick och fiskade och Karin och Lisa de skulle plocka svamp. Ja men nu det här med kantareller, du vet att det är de där gula va? Ja pappa, det vet jag. Okej, lycka till då. Detsamma. Rädda om det. Jajamensan. Och så hittar de det här jävla huset. Jag vet inte vad som hände. Men någonting var det. Hennes ögonblick eller... Jag kan inte beskriva det men... Det var inte hon. Vad är det exakt du tror att du vet då? Okej. Min farfar berättade för mig när jag var liten. Om en folksägen som handlar om varelser som bor under jorden. Man sa att om man inkräktade på deras mark så kunde det gå riktigt illa. Man sa att om man fick syn på en av dem där skulle man bara vända sig om och springa därifrån så fort som möjligt. De var så mäktiga så att om man såg dem i ögonen så tog de ens själ. Nej men vänta nu, gubbe lilla. Alltså menar du att det här är som är din teori? Ja det är precis vad jag menar. Och det är det som har hänt här inne. Vad händer med din familj? De klarar sig inte. Precis. Innan Lisa. Jag viskar hon till mig. Mamma och jag. Vi hittade ett hus. Vi gick in. Och hittade en källare. Men pappa. Jag tror att tjejen här inne. Hon har råkat ut precis samma sak som min farfar berättade för mig. Och som min fru råkade ut för och som Lisa. Okej, så det du säger är att Maria... Hör nu vad jag säger! Den här tjejen är död. Något har tagit hennes kropp. Det som händer är livsfarligt. Vi måste ringa polisen. Men det absolut viktigaste det är att vi gör oss av med henne. Du rör inte Marie. Ingen rör Marie. Jag måste ta henne till sjukhus, fattar du väl? Läkare kan inte göra någonting åt det här. Är någon här som har varit i kontakt med henne sen hon blev så här? Alltså, det har vi allihop. Så. Jag förstår inte vad du menar. För jag menar om någon har fått blod på sig. Eller blivit riven eller biten. Men vad har det med någonting att göra? Jo, det är så här. Har man en gång blivit exponerad för det här så sprids det väldigt lätt vidare.
Vi måste göra oss av med henne. Helst elda upp henne. Det fattar du väl att jag inte tänker göra. Jag måste ringa en ambulans. Du flög på mig. Stack ut genom fönstret. Nej, fan inte sant alltså. Var ska du? Ida, kom då. Nu går vi. Simon, vänta. Jag måste ringa polisen. Kom igen nu. Simon, om vi ska gå härifrån så måste alla följa med. Du, jag skiter fan i alla de andra, okej? Okay? Gör nu som jag säger för en gångs skull och kom igen nu. Vi måste ha hjälp. Jag vet inte riktigt exakt vad som har hänt, men det är... Du har ingen val, okej? Okay? Simon, släpp henne! Ursäkta! Vill du något, eller? Du hörde vad jag sa, det är inte upp till dig om du avgör vad Ida ska göra, eller hur? Du pratade med polisen precis och någon måste gå och möta dem i bilarna. De kommer aldrig inte hit. Bra. Jag går väl då? Stanna här, ruttna, för fan. Jag kan ge mig. Ja, gud, så kul. Du är fan den sista människan på jorden med mig. Jag kan följa med. Jag ska stanna. Det är ingen fara. Det är bättre om vi två som går. Det kommer gå bra. Kom igen då. Jag ska. Det kommer ordna sig, jag lovar. Ta det försiktigt nu. Ja, pappa. Hallå. Är du klar? Hallå? Hör du mig? Ja, jag hör dig. Ja, hur har ni tänkt
göra nu. Det kommer två personer och möter dig vid bilarna. Var ska du? Nej, jag ska bara kolla en grej. Måste du verkligen in? Bakom här bara. Håll den nära mig bara. Här, ta den här. Vad ska jag med den till? Man vet aldrig. Jag tar den här. Vad är det här? Nej, är det där fåglar? Fan. Fan. Har de ätit på varandra eller? Kom nu. Ja, jag kom.
an, lille vette. Stanna nu. Kom igen. Jag vet inte hur de går fram med ficklampan hela tiden. Det är fucking stenjävlar överallt. Okej, kom här då. Så håller vi ihop. Det här är väl fel tillfälle att fråga, men... Vadå? Hörru, vänta lite. Hur är det egentligen? Inte så bra. Jag förstår att du känner lite chockad över allt som har hänt. Och Marie och Tove, och jag känner knappt dem heller. Men jag känner mig själv lite ur gängen faktiskt. Det kommer att ordna sig. Vi är på väg till polisen nu. Jag vet inte riktigt som hade tänkt oss. Åh, oh, vad fan! Stanna där! Vad är det? Stanna! Vad är det? Kom fan inte närmare! Stanna där, alltså! Så vad är det? Jag går och du stannar. Är du inte riktigt klok? Du kan inte lämna mig här! Så jag åt inte komma närmare. Vill du något att dricka?
kört för mig ändå, eller hur? Jag kan dricka här. Man kan lyssna på mig nu. Polisen är här när som helst. Det kommer ordna sig. Det kommer bli bra. Mackan, hör du vad jag säger? Det kommer bli bra. Fan, inte bara för. Lyssna på mig. Det kommer ordna sig. Polisen är här när som helst. Var är borta? Va? Var är borta? Va? Var är borta?
Älskling, titta på mig. Vi måste dra nu. Vi kan inte vänta längre. Var låg mobilen? Det ligger i soffan, tror jag. Okej, nu går vi. Nu ska du inte vänta. Det går inte. Vi måste ta oss genom skogen. Vi måste därifrån. Ställ upp. Vi måste upp nu. Fuck, det här kommer inte funka. Gå in i stället. Någonstans. Ida! Öppna dörren! Öppna dörren! Simon, har du polisen med dig? Öppna, sa jag! Öppna! Thank you.
faktiskt. Förlåt. Snälla, gör det. Snälla. Nej. Du får ställa. Det är för högt, jag kommer fan slå ihjäl oss. Du måste ut. Det är enda chansen. Hur? Du kommer aldrig komma härifrån. Nu gör vi så här. Jag kan inte vänta på polisen här längre. Jag kommer lossa på repen nu. Och Marcus utanför så kommer jag slå honom direkt. Om det är jävligt tätt bakom mig, jag gör ingenting om inte jag säger till. Jag kommer inte se ett skit i skogen nu. Men vi fixar det här. Vi är beredd. Okej, nu kör vi. Thank you.
Lina, skit i det! Lina! Jag måste ut. Jag kommer snart. Skynda dig. Du måste ut. Simon, kom hit! Thank you.
Ida! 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 Älskling, hör du mig? Älskling, säg någonting.
Thank you.
Nej! Livet rusar förbi i en fas. Man glömmer stanna upp och ta. Dagarna sönder kommer här. Thank you.
precis så där.